Dahlin, fotbollsmålvakt i IFK Göteborg, som precis har klarat av sitt andra ordentliga träningspass med boll under Mikael Stares ledning. Hur känns det? Det känns väldigt bra att vara igång igen. Intressant, inspirerande och kul med lite nya idéer. Hur skulle du säga att det skiljer sig åt jämfört med tidigare? Det är lite mer spel nu. Väldigt aggressivt spel har den. Alltså vi går igenom mer och mer dag för dag. Liksom. Så vi har teori om vartannat. Så det får färska upp minnet på hur han vill spela mer framöver. Ja, just det. Och sen har vi då en ny konkurrenssituation. Just nu är det fyra målvakter igång på träningen. Det är du, John, Alvåge, Marcus Sandberg och August. August där, ja. Just det. Ja, hur ser du på den situationen? Alltså jag tycker det bara är roligt. Alltså det är inspirerande och alla målvakter är jätteduktiga. Så alltså det är bara att köra på. Alltså man kan inte lägga sig ner och dö. Det funkar inte så i fotboll, utan man får köra på bara. Ja. Det är ju det som är lite genre med det också. Liksom. Absolut så. Det är lite kyligt idag här. Är det här ditt väder eller? Man får se till att hålla igång så man inte blir kall. Men det är klart att det är lite rått nu, men det är gött att vara igång igen bara. Ja, just det. Och nu springer ni tillbaka till kamratgården här som avslutning då på passet. Ni flyttar snart upp till den nya där också, Erik, va? Ja. När blir det? Slutet av januari tror jag, eller i början av när vi kommer tillbaka efter första träningsläget då. Jag vet inte riktigt säkert, men jag tror de håller på att ha flyttat in lite grejer och så. Så det är förhoppningsvis snart då. Ja.